Okej, så innan vi drar igång vill jag bara berätta lite grejer. Det är MSI, ja, den här datorn som jag sagt lite om innan i en annan video. De har en CSGO-turnering och den CSGO-turneringen kan ni vara med i. Det är helt gratis och det är jävligt jävligt nice. Ni joinar turneringen genom att ni kopplar ett Steam-konto till själva turneringen på en hemsida som jag länkar i beskrivningen. Och ni behöver inte ha något team eller sånt där för att vara med. Ni kan spela helt enskilt. Och när ni har kopplat ett konto så kör ni bara liksom rankade matchmaking-matcher liksom och få poäng via så. Och de topp 50 spelarna liksom i turneringen delar på en prispott på $5,000, vilket är jävligt mycket cash. Det är fan jävligt nice. Och alla som är med i turneringen kommer få någon slags så här pris, någon rabattkod eller någonting, något sånt där liksom. Så det är jävligt nice, man får liksom ändå någonting. Så det är skitsoft. Så jag tycker ni ska gå in och vara med, jag kommer med. Nu kör vi igång med videon. Okej, så vi kan börja med att byta namn på det här kontot. Vad ska vi heta? Jag vet bästa. Zubaya. Ni som vet, ni vet. Oh, vilken coola skill. Och vilken jävla cool rank vi är. What the fuck? Silver 4 är vi. Nej, vad nice. Ser du vad som står på min tröja? Det står legend. Jag vill ha en sån där som lägger på. Det vore så jävla nice, men jag ska fan göra en egen. Hade ni haft en sån tröja på er då? Kommentera. Jag har inte smurfat på hur länge som helst. Det kommer bli... Ja, jag vågar typ inte ens tänka. Kan man bara hitta ett game eller vad är grejen liksom? Alltså jag dricker inte Burn egentligen, det var första gången i mitt liv att jag testade. Alltså det var fan inte gott, alltså jag hatar sån här energidryck. Drick inte det här, nu tror ni att det är typ sponsrat eller någonting. Men jag kan säga det, alltså jag gillar inte sån här energidryck. Jag vet inte varför jag drack det, nu drick vatten för fan. Är det ett skämt eller, varför hittar jag inte ett game? Nu har jag suttit där i typ 10 minuter, seriöst. Snälla, Anders, Zubaya. Alltså, Inferno, Mirage och Kacke, varför startar den inte för? Det är liksom de populäraste banorna. Jag addar aldrig D2, jag kommer aldrig adda den. För den hatar jag med hela mitt hjärta alltså. Men vad fan de andra banorna liksom, varför kan de inte bara vara i grejen liksom? Nej, det finns bara en utväg. Och det är adda fucking Dust 2 alltså. Det kommer bli en bana, kolla när det blir en bana på en gång. Så, nej, nu kör vi, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Okej. Det är förmodligen Dust 2, är det, jag ber om ursäkt. Alltså, på riktigt, snälla, inte Dust 2. Inte Dust 2, inte Dust 2. Vi kommer förmodligen komma med massa pidars. Så, ja okej, vi kollar. Jag är den första in i mitt lag. Det är, jag vet inte om det är bra eller dåligt alltså, men ja. Vi möter, och nej, vad är det för jävla sens vi har på det där? Det här är inte mitt konto vi som undrar. Jag vet inte, jag fick låna det kontot av Master. Jag vet inte, alla möjliga spelar på det här kontot. Åh nej, information saknas. Han har spelat CS i 48 timmar. 41 timmar med det. 41 timmar han har spelat totalt, okej. Okay. Star Lord, han har också så här, ingen information. Spelat 32 timmar. Bra, han har spelat 32 timmar. Sen har vi den här jävla Orta. Spelat i 2,7 timmar, oj det är ganska mycket. Det är inte mycket alls. Åh herregud. Och sen har vi en annan som, den här användaren har inte lagt upp något på sin profil, bla bla. Uppmuntrar honom så känna att lägga upp en profil och börja spela om du känner personen. Vilket jävla toppenlag vi har gått för. Alltså det där är otroligt. Bättre femma får man fan leta efter. Hello guys. Hello. Tjena, are you from Sweden? Okej. Det här laget verkar vara jättekult. Jag ser fram emot att spela ett game med de här. Kappa, jag är verkligen inte. Nu är jag sämsta view-modden, men vi får lira med det här redan. Yeah, maybe it's big, guys. 1A. 2A. Åh nej. Can I get a Zubaya? Guys, I clutch. Hello. Nice. Thank you, man. Fan vad nice, vad schysst lag jag har alltså. Shit alltså. Nu måste vi kolla viewmodel. Vad fan är det här liksom? Viewmodel. X ska vi ha på typ 0 typ. Nej, det ska vi verkligen inte ha. Vilken är det som är fucka då? Z. Där har vi den. All right. Nu kör vi. Nu fattar jag. Vi behöver en Seus. Defkit har vi. Okej, sådär. Nice. Nu kan vi börja trolla lite. Fan vad nice. Skål på er för fan. Det är vatten där. Jag har sol och glow idag för det som undrar. Ja, det kanske ni märker. Okej, so where are you guys from? Ja, det är landet. Det är skitbra. No. Från Turkiet. You? We from Russia. Are you from Russia, Green? Okej, Green. Are you from Russia Federation? Yes. Nice. Nu ska vi trolla. What rank are you guys? Varför dissar ni mig hela tiden? Kan ni svara? Du är jättedålig på spelet. 1, 2, 3. Oj. Oh. Ja. Yeah.
No! Star Lord, can you hear me? Yeah. You know what Zubaya means? I don't know. Right. Oh no, don't cry man, don't cry man. I win this round. Nice. You know who Harakiri is? You know Helldog? I can't use fucking English. Ingen senap, ingen ketchup på 5 minuter! 5 fucking minuter! Har du fattat reglerna? Ja, har du fattat reglerna? Lycka till, moha! Han är typ 20 bast och fattar inte engelska sånt. Help, help! Nej, han fuskar! Nej, det är han verkligen inte. Headshot. Wow, akta på dig din lilla Zubaya! Oh my fucking god! A YouTube clip, man. That I'll upload that on YouTube. Good, good. Yeah, man. Thank you. Very nice. Very nice. Oh no! Oh no! What the hell? It's long A. No, brother. It's long A. Way! Can you ninja defuse? Thank you very much, Teperim Gergaç. Okay. Zubaya is good, yeah, Zubaya is good, man! Oh. Go, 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 go. Meat. Nej, vad dålig! Knife, knife! Kymarmayın lan. Left side. No time, sorry. He got no time. Om han peekar han dum. What the fuck is he doing? It's peek guys. Tjena. Nej, jag blir knivad, motherfucker! Knife! Nice! Yeah, I got much money now, nice. Much money. You know, I got wallhack and aimbot, but don't say anything, okay? Don't say anything to Gaben. Okay. Shh. You go be guys, go be. Rush. Jag går. Jag behöver mina frallor, du vet såhär, jag måste ju ha dem. Oh my god, han såg mig inte. Vad gör han? Wait guys. Oh, Zubaya! Say Zubaya. Me? Yeah, can they say Zubaya? Zubaya. Way! You know, I can boost you for only $5. I not want. Okay. No, what the fuck guys? Tjena mannen! Åh, han flashar sig själv! Nice, very nice! Nice, yeah. Thanks, very nice! Yeah, you know, when you're a Zubaya, you can do whatever you want, man! Ingen vet vad Zubaya betyder. Om du vet vad Zubaya betyder, kommentera i kommentarsfältet. Om du gissar rätt så kommer jag likea din kommentar. Hello everyone, my name is Zubaya and I suck CSGO for a cheeseburger on Donka. One beep. Oh bro. Nej, vad du gillar mig!
Nej. Har han kill? Nej, det har han inte. Han är inne då, va? Nej. Ja, vi won the game. Nice. Hoppas ni diggade på något vänster. Om jag ska spela till surfvideo, vad fan säger jag surf? Jag menar smurf. Om ni diggade smurfvideon och vill ha en till, kommentera det då. Och kommentera vad Zubaya betyder. Och ni kan gärna kommentera om jag ska med någon annan, typ så här Anton eller typ Falle, jag vet inte, någon annan liksom, bara som jag kan gibba med under, alltså smurfet, som jag kan trolla med liksom, så jag inte behöver sitta själv som idag liksom. Så ja, det var fan videon. Hoppas att ni diggade. Glöm inte att subscriba. Kolla in min Instagram, Sampa vet vad, in och följ, like alla bilder. Så älskar jag dig. Då älskar jag dig. Hör du? Fan vad nice. Ha det bra. Hej.